har stängt knuten. Hur ser det, alltså nu vet jag inte hur barnen ser ut här faktiskt, om jag ska det här nu. Knyt loss den knuten. Ihop med lite garn, ge mig lite mindre garn. Det där jag blandar ut, får jag tillbaka mitt garn, så. Den knuten ska loss. Eller? Vänta. Loss med knuten. Ja men loss med knuten. Så. Och sen liksom bara... Där gör jag en knut. Och nu... Om jag alltså swingar mig upp till den här... Thank you.